Kan du ge oss en snabb pitch? Vilka är I-Tech? I-Tech är ett dynamiskt entreprenörsbolag som härstammar från biotechbranschen. Kommer från akademin i Göteborg och har växt till sig till ett globalt tillväxtbolag inom marin färg. Så man brygger bioteknikkunskap in i den marina färgindustrin med ett enda syfte att minimera marin påväxt på skrov för att i sin tur spara bränsle, emissioner mot luft och även emissioner ner mot havet som en konsekvens. Om vi kollar på Q3-rapporten så minskar omsättningen. Varför gör den det? Omsättningen i kvartal 3 präglas till ganska stor del av en omställning i produktion. Vi har tack vare vår IPO kunnat samla kraft, kompetens och resurser för att titta vidare på hur man optimerar produktion. En stor del av förändringarna som planerades infördes under kvartal 3. Och det är klart att när man gör de förändringarna så är det inte alltid helt lätt att hålla leveranstakten. Det är alltså ingenting, det speglar alltså inte någonting om hur orderläget ser ut, utan snarare att vi har medvetet tagit en begränsning för att göra de omställningarna som blir så viktiga för framtiden. Dels ur kapacitetsperspektiv men också ur lönsamhetsperspektiv, att göra det effektivare helt enkelt. Ni har påbörjat samarbeten med europeiska tillverkare av aktiva substanser. Kan du berätta lite mer om de här samarbeten? Ja, det kan jag göra. Syftet med dem till att börja med är att skapa någon form av redundans i tillverkningsledet. Jag menar, vårt renommé hänger väldigt mycket på hur väl vi klarar av att leverera och blir betrodda som en seriös leverantör. Notera att våra kunder är ofantligt mycket större än vad vi är. Och för att klara av att bygga affärer måste vi visa trovärdighet, och då vill vi gärna ha mer än en leverantör ur ett redundansperspektiv men också självklart ur ett konkurrensperspektiv. Du var inne på det att ni genomför en omställning i er produktion. Hur ser den här omställningen ut? Ja, den är ganska omfattande. Dels bygger det på att man bygger upp processen kring nya råvaror. Man tittar på en ny leverantörsbas även i det ledet. Vi tar bort ett antal steg i processen som det var innan kvartal 3. Det vill säga att man försöker ta genvägar i effektiviseringsperspektiv såklart. Och det sista är att man integrerar fler steg i en enda leverantör. Man tar alltså bort en leverantör, en mellanhand, och försöker få ihop allt i ett. Och allt det där tillsammans, när pianot börjar lira ordentligt, kommer i en mycket effektivare process. Högre förutsägbarhet i output helt enkelt, och i kostnader. Ni går i dagsläget med förlust. Hur väl rustade står ni rent finansiellt? Ja, tack vare IPO så har vi tagit höjd för att kunna gå med förlust lite mer än vad man kanske hade gjort annars, eftersom vi nu kan satsa på saker och ting. 2018 är ett år när vi använder en del pengar för att bland annat investera i produktion. Det kommer fortsätta under några år framåt att investeras i det hållet, men även i en del intressanta yttre applikationsområden som vi tar på oss kostnader för då. Kollar du framåt sen så är ju vårt mål fortfarande, och det står vi fast vid, att bli lönsamma under 2020. Helst stå på kontinuerlig basis, men åtminstone komma ganska nära lönsamhet 2019 för att ge ett trovärdighet att bli lönsamma just 2020. Det står vi fast vid. Var inne på att ni ska vara lönsamma 2020, men om vi blickar på 2019, vad är de stora sakerna att hålla koll på? Ja, stora delar av 2019 handlar ju dels självfallet om att se att vi får den här försäljningstillväxten som på något sätt ska brygga oss vidare till de där 100 miljoner i omsättning som vi pratat om 2021. Så vi behöver ju se att vi håller oss på den kurvan någorlunda i vart fall, även om 2020 ur ett shippingperspektiv ser ut att bli ett väldigt intressant år, så måste vi 2019 kunna förmå oss att ta ett bra kliv i den riktningen. Det andra är marginalerna, att vi får ut det vi önskar ur de här investeringarna vi gör i produktion. Det som påverkade bland annat tredje kvartalet. Och att vi klarar av att leverera, att vi håller leveranstakterna som vi har tänkt. Tack så mycket. Tack själv.